Fotboll 15 mars 2018 klockan 19.10, två namnkunniga värvningar på en och samma dag. Syrianska presenterade först Martin Mutumba, sen bekräftades värvningen av Mattias Ranieri. Det känns fantastiskt att få hit en sådan spelare, säger klubbens sportchef Josef Melke Michel till Fotbollskanalen. Södertäljeklubben Syrianska bjöd på en sprakande sillidag när de först presenterade den gamla AIK-profilen Martin Mutumba, och bara timmar senare även klargjorde att Mattias Ranieri kommer att representera klubben nästa säsong. Det känns fantastiskt att få hit en sådan spelare. Det är trots allt en tidigare landslagsspelare, han har spelat i Serie A och där gjorde han mål på självaste Milan. Det är häftigt, säger Josef Melke Michel till Fotbollskanalen. FB, hur blev den här övergången möjlig? Mattias familj bor i Stockholm och sen väljer han Syrianska för att han också ser att vi har en rolig resa framför oss. Mattias är en klassspelare så det här var inget att tveka på för oss, säger han. Vill förstärka ytterligare, den långa anfallaren har tidigare i karriären representerat bland annat Malmö FF, Djurgården, Udinese och Watford. Han kommer senast från BK Häcken, det är i nuläget oklart hur länge han kommer att stanna i klubben, men det blir åtminstone säsongen nu. Trots dubbelvärvningen av Mutumba och Ranieri är det inte färdigvärvat för Syrianska. På sin hemsida skriver klubben, vi vill även avisera att vi jobbar på för fullt med lagbygget. Alla dessa värvningar har möjliggjorts tack vare att det är så många som hjälper till med ideell arbetskraft i klubben, samt sponsorer som hjälper till med att få ihop budgeten. Ladda ner Sportbladets egna app du också klockan 00.20 gratis. Ladda ner Sportbladets app i iPhone.